Svensk 1900-talshistoria är fylld av viktiga personligheter som kommer att leva länge i framtidens historieböcker. Politiker, kulturpersonligheter och naturligtvis också idrottare. Det händer att Riksidrottsmuseet får ta emot föremål där en eller flera personer förenas i ett och samma objekt. Ett sådant objekt håller jag i min hand. I detta etui finns det en medalj som är tillägnad 1940-talets främsta medeldistanslöpare alla kategorier, Gunder Hägg. Gunder var främst verksam under första hälften av 1940-talet och han satte 16 världsrekord på mindre än 4 år. På grund av det andra världskriget så fick han aldrig möjlighet att mäta sig med internationella storheter. Långt senare inträffade en annan fasansfull händelse i svensk 1900-talshistoria, nämligen mordet på Olof Palme, statsministern, 1986. Den dåvarande vice statsministern Ingvar Carlsson fick ta över och han hann bilda 3 stycken regeringar. Vid ett tillfälle när Ingvar Carlsson befann sig på regeringens mötesplats och statsministerns rekreationsbostad Harpsund så fick han besök av Gunder Hägg. Gunder Hägg överlämnade då denna medalj till statsministern som en gåva. Och ytterligare ett 20-tal år senare så var Ingvar Carlsson på besök här på Riksidrottsmuseet och hade då med sig denna medalj och berättade den historien samtidigt som han överlämnade den här medaljen som en gåva till Sveriges Riksidrottsmuseum.